har ingenstans att greppa förutom dig. Okej. Okay. Det känns så jävla konstigt att vara passagerare. Jag vet. Man sitter inte säkert. Alltså det är som passagerare på motorcykel. Det är så här, fan, är säkerhetsbältet. Det är alltså, du måste verkligen sitta och hålla om dig. Ja. Känna dig säker. God damn, okej. Det där var inte ens maxgas. Provkör Salims ZX6R från 2006. Den här har 132-137 hästkrafter, 636 cc, Brembo bromsskiv. Okej. Det här är första gången jag körde precis ifrån Salim. Tack som fan till Salim som låter mig köra den. Okej, okay, kopplingen tar där lite längre ut. Okej, okay. Han sa första växeln. Det är den som är farligast. Och jag känner den är väldigt pigg. Jag har ju inte kört hoj på ett tag, så jag är lite rostig, vi tar lite lugg. Den här var kraftfull, kan jag säga minsann. Testa bromsarna. Kan vi köra mellan bilar? Den här låten. Kraften kommer i supersporten på höga varv. Vi kan ju se Redline är vid 16 000. Jag vet inte ens om ni hör mig, för den här låter så mycket. Jag ser inte så mycket i speglarna. De är ganska små, men jag ser det flera som har bytt i de här speglarna. Så får väl bara titta över axeln. Neutral, skön växellåda, i alla fall hittills. Ah, det här som är så nice med supersport, man är så nära med fötterna på marken. Hej, hey. Vart kommer de här grabbarna från? Aj, aj, aj. Okej, okej. Oj, jävlar. Fan vad snygg Z900. Röd. Helvete. Nu har jag inte kört MC på typ en månad. Nej, mindre. Tre veckor typ. Alltså han gör plats, alltså vilken broder. Jag känner mig ändå jävligt säker på den här väldigt snabbt, vilket är bra. Vi ska till Gullmarsplan. Ja, lägg dig till höger, tack. Drop of gear and disappear. Alltså den här åker så fort. Jag hinner inte ens reagera. Det var här min kedja gick sönder, hacks. Så vi tar det lite lugnt här. Rest in peace, Bettan! Det var här du gick bort! Det var exakt typ här jag började spåra ur. Och sen här stannar den typ. Ja. Okej, det är dag två. Och vi är på väg till skolan. Jag hann inte köra så mycket igår. Jag skulle dra och gymma och sen plugga. Men gymmet var smockfullt så jag drog hem. Gjorde mat. Pluggade. Jag börjar fan digga supersportställningen alltså. Alltså det här växer på mig. Man sitter ju sportigare absolut än nakenhojen. Och sitter man väldigt upprätt. Alltså den här känns väldigt lätt manövrerad. Alltså jag brukade inte tänka mig så här en supersport som en bra pendlarhoj. Men den här var ju fan ändå stabil. September, jag tror det är 4 september idag. Säsongen börjar närma sig till slut. Jag måste hinna åka och provköra lite hojar innan vädret ter sig. Okej, välkomna till fortsättningen. Jag har varit i skolan och snackat om den här ZX6R:en. Jag är på väg hem nu, klockan är... What? Fungerar den här i rusningstrafik? Går den att pendla med? Och jag är faktiskt förvånad över hur bra den är att en supersport är att pendla med. Det finns ju olika varianter av supersport. Jag trodde anade att jag skulle få mer ont i ryggen av egentligen vad jag har. Jag har inte så ont i ryggen. De här speglarna är ju eftermarknadsspeglar. Jag tror inte det är original. De är usla. Sorry Salim, men jag ser inte mycket. Jag tänkte säga på grund av mina biceps, men Salim, dina biceps är mycket större än mina, det vet vi. Inte för att det är en tävling eller så. Med en sån här hoj så tittar du inte bak så mycket ändå, utan du, det är ingen som kommer köra om dig. Salim sa att första växeln, han bara, du har mycket kraft och krut i första växeln. Och jag kör inte så mycket i ettans växel faktiskt, jag kör i två. Det där lät
suspekt. Men den är lite farlig, ettans växel, känner jag. Jag är erfaren, men är du inte bekväm med en hoj, speciellt om den inte är din, så ska man inte utmana ödet. Det här är ettans växel. Alltså, ja. Så fort man kommer upp, alltså, det var inte ens full krut. Så fort man kommer upp i lite höga varv, om man drar på, så du typ blinkar eller drar på lite för mycket, så bara, oj, 150. Man bara, okej. Okay. Det är ändå varmt idag för att vara september. Det här är faktiskt andra gången jag lånar hojen, för jag hann inte riktigt göra en avslutning. Och för att det var så roligt att köra den. Och vi gör en liten round tour. Den har guldiga fälgar, guldig motorkåpa, lite så här sköna detaljer, skitsniga fälgar. Nu har jag kört den lite mer, kört lite kurvigare vägar, inte riktigt. Den är ju, alltså supersport är ju lite annorlunda att ta kurvor med. Och man behöver jobba mer på med kropp. Och förflyttning, alltså det jag skulle säga, att man är lite mer aktiv i sin körning. Den är inte lika lätt styrd som Z900 eller en naken hoj överlag. Och en annan fråga som jag tycker, är det här en bra nybörjarhoj? Absolut inte. Oj, där var polis. Knas. Ah, oh, shit, de kommer vända och ta mig. Nej, det gjorde de inte. Det var tur det. Jag anade långt ifrån, nu har jag mörkt visir på. Vänta, jag har ju bytt också till min Scorpion. Jag har flyttat över. Nu kanske ni hör mig bättre. Ja, det var en till polis där borta. Okej, vi tar det lugnt där borta nu. Efter att ha kört den här så har jag nog blivit mer sugen på en supersport på grund av den här. Ska vi helt ärlig, jag diggar den väldigt mycket. Det är ingen ABS på den, så man får väl tänka på bromsarna. Men bromsarna är ändå bra. Men jag avrundar videon här. Vi ses på nästa. Lämna gärna en like. Aj, men peace. Oh. Bro, jag är kär. Jag måste köpa det från dig.